Är det någon där? Du, jag söker Dr. March. Inte här, Batman? Var är han? Håller lektion om mänskligheten och fladdermössen. Han är faktiskt briljant. Han är lögnaktig och en tjuv. Han är en fegis, han vågade inte testa det. Men jag ville. Vi hade upptäckt en formel som skapar en helt ny djurart, en fladdermusman. När jag börjat kunde jag inte sluta. Jag försökte sluta, men den tog över. Francine och Marsh försökte skydda mig, men det var för sent. Besten visste vad den behövde för att skapa sig själv. Den var bortom min kontroll och den behöver bara en komponent till för att starta processen. Jag drack den, Batman. Ha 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 ha